Så där ja. Ehm, ska vi vi kanske också börja med att presentera oss själva, eftersom vi är, det är bara någon vecka, några veckor in på, in på jobbet här. Ehm, Gilmas Mashid heter jag, VD nu då för Medivir, ehm, sedan 14 september. Jag kommer närmast från Pläd Pharma i en CFO-position, där vi har drivit ett globalt fas 3-program, eh, inom just onkologi, kolorektal cancer i, i detta fall, Uh, där började jag uh, 2017, och uh, har hållit på med det här i nästan tre år. Uh, uh, ett, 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 ett riktigt stort program med 700 patienter, där, vi, uh, där det kördes från, ända från Kalifornien till, till Asien och Tokyo, där vi också hade en asiatisk partner i detta. Och som ni känner till så råkade vi ut för, eller det bolaget och projektet, råkade ut för uh, lite adverse events, där så man fick stoppa doseringen för, för den produkten. Ehm, innan dess så jobbade jag på Industrifonden, där var jag investment manager och under ledning av eh, Lennart Hansson blev jag anställd 2015 för att jobba mer med de mogna bolagen ehm, och de bolagen i portföljen som då var mer mogna och, och vägen till börsen, det var ju Bone Support, Oncopeptides och Caliditas Therapeutics. Och i Caliditas Therapeutics var jag dessutom investment manager och drev det caset internt. Um, innan det så var jag analytiker på Pareto. Uh, började en gång i tiden på Öhman Fondkommission som sedermera blev Pareto. Och uh, då när Pareto förvärvade Öhman då hade Pareto ingen uh, healthcare franchise så jag startade upp hela Paretos healthcare franchise Och, uh, och även den här Paretokonferensen som sker årligen i september månad som nu förmodligen är en av Nordens största healthcare konferenser vilket är skönt att se att de har fört det där arvet vidare på ett bra sätt. Um, innan det då så har jag pluggat kemi och har disputerat på Karolinska inom medicinsk vetenskap. Jag uh, har jobbat med läkemedelsutveckling i bolag som ByLipox och Orexo, men det var någonstans 17-18 år sedan det. Um, så idag är jag här för att presentera Medivir, um, och med fokus på 8 818-projektet. Det är det projekt vi har i klinik. Om vi tar en liten exekutiv summary. Medivir har ju funnits länge. Det grundades redan 1988. Det är listat på, på huvudlistan här i Stockholm. Vi har en kassa på ungefär 95 miljoner som vi rapporterar. Senaste kvartalsrapporten och market cap på 335. Och innan, innan mig så hade vi Oli Haxell som VD som valde att fokusera bolaget till mer klinisk utveckling och vi har också downsized det för att mer matcha det stadiet där bolaget befinner sig idag. Så idag har vi nio heltidsanställda. Det vi har nu, som vi driver i klinik just nu, är MIV 818. Det är en leverriktad eh, ProDrug. Vi kommer komma mer in i den eh, lite senare i kommande slides. Den är just nu i fas 1b klinisk utveckling och vi ser att den har ett antal onkologiska indikationer där vi hoppas få bra data. Vi har ett, ett team nu, ett fokuserat team eh, och dedikerat, som jobbar med det här. Eh, och som jag sa, vi har Downside, så alltså vi har en väldigt effektiv organisation nu också, för just det här ändamålet. Eh, och fokus är som sagt på, på cancerindikationer, som, som temat är för idag. Eh, och det som Claes nämnde, det lyckas man här, då finns det eh, god uppsida för aktieägarna, men också att patienterna kommer eh, till nytta. Vi har även ett antal program som är ute för partner. Det är det med Thynestadt, Brenna Pant och MIV själva kan nämna några ord om det också lite senare i presentationen. Tittar vi på <coughs> vår pipeline, eller vad man ska säga. Vi har ett fokuserat kliniskt program som heter MIV 8-18. Den, den pågår just nu som sagt i en 1 B-studie. Vi har lång IP-tid, så det här är bara i början eh, på den här resan för den här molekylen. Vi har också ett antal produkter eh, som vi äger, som, eh, som vi letar efter partners eller utlicensieringsmöjligheter. Det som pågår där idag, pågår inga bolagssponsrade studier. Däremot pågår det ett antal investigatorsponsrade studier, det vill säga akademiska studier, eh, där vi hoppas kunna få se lite data och indikationer eh, i det positiva hållet. Hoppar vi då över till Myv 818, tänkte nämna lite mer om dess mekanism och den data, prekliniska data som vi har sett och varför vi tycker det här är en intressant molekyl och approach. Ehm, själva molekylen i sig är ju en e, oral kapsel som man intar. Ehm, det är en ProDrug som vi nämnde och det är en ProDrug av något som heter Troxacitabin. Ehm, det ska jag berätta lite mer om också i nästa slide. När den väl absorberas då i magtarmkanalen så transporteras miv MIV-18 till levern. Eh, och drogen tas då upp av levercancercellerna och inne i cellerna så konverteras den till en aktiv molekyl som heter troxacetabin. Den är då eh, eller eh, effekterna av den gör då att man får eh, dna eh, strandbreaks eller DNA-brott st vilket gör att de här cellerna inte kan vidare delas och leva och går då i eller nekros. Tar vi då lite Troxacitabin och varför har vi just valt att göra ProDrug på den molekylen? Det är en molekyl som utvecklades av Shire och STS Pharmaceuticals någonstans 20-15 år sedan. Det är en nukleosidanalog, den har en känd anticanceraktivitet. Men då administreras den via intravenös injektion vilket är väldigt vanligt för den här typen av molekylklasser. Det som var intressant från vår sida var att det finns data på över 700 patienter och då pratar vi om både fas 1, fast 2 och fast 3-studier. Man har sett att den här molekylen dess aktivitet har uppnått bland annat complete responses i i patienter och dessutom hade molekylen då en fast track designation baserad på, på de här grejerna. Bolaget SGS Pharmaceuticals valde då gå in molekylen fast track baserad grejerna. att en Third-line AML, akut myeloid leukemi eh, i 2005, eh, baserat på det man hade sett. Men vi vet också att AML är en väldigt svår indikation. som de, de siktade väldigt högt, speciellt i Third-line patienter. Eh, och Vi vet också att året efter så rekommenderade Drug Safety Monitoring Board att man kan avbryta studien, för man tror inte att man kommer nå den effekt man hoppades kunna nå den, när den studien designades. Eh, det vi har och den uppfattning vi har är att den intervenösa administrationen vilket gör att eh, läkemedlet cirkulerar fritt i princip över hela kroppen, mycket i plasma, skapar ett väldigt snävt terapeutiskt fönster. Och det snäva terapeutiska fönstret gör att det inte går att dosera upp molekylen vilket gör att patienter eh, får suboptimal exponering. För Skulle man dosera lite högre än, än vad som är tolerabelt, ja, då blir bieffekterna alldeles för stora och, och eh, det går inte att administrera individerna. Och det är just det vi försöker överkomma, vi tror har överkommit, kommer visa er lite data på det eh, med just vår ProDrug-kapsel som vi har skapat. Eh, sedemera så förvärvades eh, bolaget STX av Lilly för, för en mindre summa pengar. Tittar vi då på de, de evidens vi har skapat inom preklinik och rationalen bakom att komma, ta det här till in i människa, så kan vi se när vi jämför då med Troxacetabin och MIV 818, en, en intravenös och en oral kapsel som vi administrerar, så kan vi se när vi jämför exponeringen i levern jämfört med exponeringen som cirkulerar runt i plasma, att vi får en 100-falt Eh, bättre koncentration av miv 18 in i levern och, och därav fokus på tumörer i levern för den här molekylen. Tittar vi vidare i olika eh, djurmodeller inom, inom preklinik men också olika modeller med primär hepatitolär cancer eh, och jämför det med existerande läkemedel så kan vi se här först på sidan i en djurmodell eh, det är grå, gråritade zonen är de fem dagar vi har administrerat eh, dessa djur med MIV 8-18. 818. Vi kan se då i första, första eh, siffran, eh, syns de här pilarna i, i bild när man ritar kanske? Då kan vi se att vi har i princip placebo här, där tumören fortsätter att växa. Vi har en lågdos 8 818 som visar att vi får en viss hämning och i en högdos 8 818 så ser vi att vi får en längre tid av hämning eh, och sen börjar tumören växa. Kom ihåg att vi doserar bara de här första fem dagarna. Så vi ser också att det är en liten eh, fortsatt effekt efter avslutad dosering. Det intressanta här på höger sida är att vi jämför då MIV-818 och vid koncentrationer eh, av 8 818 som får primära hepatocellulära levercancerceller från patienter eh, att, att eh, att hämma dem. Ju lägre, desto bättre i en sån här graf. Och Sorafenib och är har första linjens label. De används och de är multikinashämmare. Och vi kan säga att vi har en bättre hämning av levercancerceller med MIV 818 jämfört med dagens första linjens behandlingar. Ehm, ytterligare studier också för att se eh, v, hur, hur ser det ser ut i olika tumörmodeller, förutom primära levercancerceller från patienter. Här har vi återigen en, en musmodell där vi doserar med Mivorta 18 inom den gråa zonen fem dagar. och sen doserar vi en multikinashämmare hela vägen till den här sträckade i 21 dagar. Vi kan då se återigen placebo, tumören, fortsätter växa. Vi kan se med multikinashämmaren, man får en hämning men man får ingen komplett hämning av denna tumör. Vi ser också att MIV-818 har bättre effekt att hemma på att hämma tumören än vad multikinashämmaren och vi kan också se en, en additiv effekt i kombination så har de dessutom bättre effekt. Och På samma sätt så kan vi se med lenvatinib. Vi har doserat inom den gråa zonen MIV-818. Vi har då 21 dagars dosering av, av multikinashämmaren. Samma sätt växer Placebo, tumören, fortsätter växa utan någon, någon effekt på dess hämning. Vi ser multikinashämmaren, vi ser MIV 8 och vi ser dem gemensamt. Så vi har då i, i de prekliniska modellerna em, sett att vi får mycket mer MIV MIV-18 in i levern jämfört med troxacitabin, em, den aktiva molekylen och vi ser också i de här djurmodellerna att vi har en bättre effekt än det som idag eh, på Label är First Line Terapy, som används inom den indikationen. Eh, vi ser också, som nämner här, vi har också tittat på olika DNA-markörer, DNA-skador och så vidare och vi ser även den mekanistiska aktiviteten i de här modellerna. Så vi tror att det finns en unik mekanism av action här som gör att man kan överbrygga den här resistensen som dessa, dessa eh, tumörer kan få mot till exempel multikinashämmare genom en kombination till exempel. Eh, men också att man kan kombinera, inte med dagens behandling, men även framtida behandlingar, för där ser vi att det finns ingen liknande mekanism, som utvecklas där idag. Eh, så Då tog vi det här in i klinik, in i människa. Eh, och Vi har då avslutat fas 1a eh, studien. Den primära effekten av kliniska fas är, är ju säkerhet och tolerabilitet. Och I detta fall så ville vi se den eskalerande, det vill säga ökade dosen av mim 18 i patienterna. Och då har vi tagit in patienter där de har någon form av tumör i levern. De tre kategorierna som vi ser idag är då hepatocellulärt det vill säga primär levercancer. Vi har något som heter intrahepatic cholangiocarcinoma. Och Det är då en gallgångscancer som sker och växer i levern. Och sen har vi metastaserande leversjukdomar och det kan vara um, allt ifrån bröstcancerpatienter till tjocka och som metastaserar till levern. Och, och Det är då väldigt vanligt, speciellt då uh, vad ska man säga, endstage eller stage fyra um, Och Det var för att detektera och och som vi säger, etablera dosen för fas 1 ben som, som vi kör nu. Då. Sen har vi haft eh, ett antal explorativa och, och sekundära markörer, Allt ifrån plasmakoncentrationer till farmakodynamik, etc. Totalt tog vi då in nio patienter i detta. Och här ser ni de olika patienterna med de olika sjukdomarna. Studien kördes då på tre kliniska centra, två i UK och ett i Belgien. Eftersom data, mycket data av den här studien har redan presenterats presenterats, eh, tänkte jag bara visa en slide egentligen. Eh, vi tog biopsier från de här patienterna. Eh, alla biopsier ska sägas blev inte så lyckade, så vi lyckades inte färga alla. Men här är i alla fall en patient där vi dessutom hade en biopsi, innan patienten fick eh, vårt läkemedel. Och Då kan vi se att det inte är speciellt mycket celldöd aktivitet som vi ser i, i Eh, biopsier. Vi ser sen i biopsin som man tagit efter behandling med MIV 18 i tumörvävnad eller i levervävnad där det finns mycket tumörer så ser vi det här bruna. Det bruna är ju DNA-skador och det är just det vi vill upp, upp, uppnå. Uppnår vi DNA-skador då vet vi att då uppnår vi celldöd. Eh, vi ser även en viss nekros i, i den delen av tumören. Vi vet inte om det är efterföljden av de här DNA-skadorna eller inte eftersom vi inte har en timelapse på det här. Men i samma biopsivävnad så kan man se i närliggande vävnad som är frisk, där ser vi inte den här tumör, dna-skadande effekten på frisk levervävnad, vilket är, eh, vilket är ganska bra, vilket visar att, att den här verkligen går in i celler som delar sig väldigt snabbt. Uh, och Det är det man vill uppkomma för cancerceller delar sig väldigt snabbt. Och Det är det där man vill att det här ska inkorporeras och därmed skapa celldöd. Uh, så slutsatsen från fas 1a-delen uh, var ju att uh, de bieffekterna vi såg var generellt milda. Och De få uh, allvarliga bieffekterna vi såg, såg Såg vi var reversibla. Och Vi såg också att endast små nivåer av eh, miv 18 eh, fanns i blodet, cirkulerande. Det mesta hade kommit till levern. Eh, sen såg vi också metaboliten, då den aktiva metatroxacitabin kunde vi också detektera i levern men också i så pass eh, låga doser att den är acceptabel och inte, för att inte få de här allvarliga biverkningarna. Eh, och leverbiopsierna som vi visade nyligen visar att DNA-skador sker i tumörvävnad. Och Eh, lite eller nästan ingen eh, effekt på, på vad ska man säga, friska leverceller i, i närliggande eh, område kring tumören. Och totalt sett så hade vi fem av de här nio patienterna eh, fick så kallad stable sjukdom, det vill säga sjukdomar hade ingen större progress eh, efter 8-18 eh, behandling Det ska också sägas att när man tar in patienter i sådana här eh, första fas 1-studier inom onkologi, så tar man oftast in patienter som har behandlats många gånger för och misslyckats med tidigare behandlingar. Jag tror det var upp till fem gånger som de här patienterna hade behandlats då. En, en spread på det förstås. Tittar vi på fas 1b-studien som nu pågår. Eh, man kallar det kallar klassiskt 3 plus 3 doseskalerande eh, och det betyder att man tar in tre patienter per doskohort för att se eh, den maximala tolerabla dosen eh, i de här patienterna. Givet att alla cancerpatienter kommer ur vad ska man säga, olika bakgrund och olika allvarliga sjukdom eh, så vill man inte att en ska vara lika med åtminstone en lika med tre när man kollar på de här bieffekterna. Och sen är den då säker i de här tre patienterna i den första korten, Då går man vidare med tre nya patienter, då det högre och så vidare. Den här studien, eh, DLA som vi kallar det, pågår eh, i sex eh, kliniska centra. Eh, fyra stycken i UK och två i, i Belgien. Och målet med det här är förstås att etablera en, en dos in i nästa fas, då, som kan vara en fas 2 eller en fas 2 fas 3 beroende på, på vad vi ser. Så fas 1a, här är en illustrativ bild med en tidsaxel också. Vi förväntar oss att del A ska rapportera någon gång runt Q1 nästa år. Och sen kör vi det med del 2 då och i del 2, då pratar vi om som en kombinationsbehandling, eller en add-on till standard of care. Det är där vi tror att det, det här läkemedlet hör, hör hemma. Och sen förhoppningsvis någon gång under 2022, så kan vi starta nästa fas då. Eh, beroende på de resultat som, som vi får från eh, kombinationsbehandlingen. Eh, tittar vi sedan på marknaden eh, eh, som, som vi försöker adressera, de här tre patientpopulationerna till exempel, eh, så ser vi att intrahepatic kolangiokarcinom, det vill säga galgonscancer i, i levern, är en relativt liten nischad indikation. Vi har någonstans 18 000 patienter i, i the seven major markets, som man brukar säga. Vi har hepatitulacarcinom, eller primär levercancer. Prevalensen av den är ungefär 155 000 patienter i the seven major markets och där är Kina exkluderad. Vi ska komma ihåg i Kina är det här ingen orphan drug. Där finns det hur många patienter som helst. Ehm, så både colangucarcinom och Primär levercancer är ju orphan indikationer och vi har idag fått orphan designation för, uh, för primär levercancer i både Europa och USA. Sen Som ni såg så har vi också tagit in i fas 1-studien även uh, patienter med uh, levermetastaser. Och där pratar vi om till exempel korrekta och Det här är ingen uh, orphan sjukdom när vi nu precis kommer från en sån fas 3-studie prevalensen för den i, i Eight major markets är 2,8 miljoner patienter. Och jag tror att det är andra eller tredje mest vanliga cancerformen där ute idag. Och vi vet att många av de här patienterna får le levermetastaser. Kollar vi detta lite mer i siffror eh, så ser vi att levercancermarknaden i sig förväntas bli någonstans 3 miljarder dollar eh, om ett antal år. Och på samma sätt när det gäller cancer. Kollektalcancermarknaden eh, förväntas bli någonstans 9,5 miljard eh, om ett antal år. Eh, så Som Claes säger, det, det är enorm tillväxt inom, de här, eh, inom cancerindikationer. Och det är, speciellt kollektalcancer är en jätteindikation och levercancer också utvecklas och kommer bli olika kombinationsbehandlingar som kommer att hjälpa de här patienterna. Så det vi tycker att vi har 8 8-18, de data vi har så länge, visar att det har en unik profil jämfört med de läkemedel som är godkända idag. Vi ser i modeller att eventuellt så fungerar den även bättre än multikinas som, eh, som i deras label använder eh, first line-behandling inom till exempel primär levercancer. Vi har eh, DNA-skador, vi ser DNA-skador, vi ser att vi får selektivt eh, eh, når tumörcellerna. Och Sen är det här eh, en, en, en väldigt bra vidareutveckling som skapar en enorm convenience i och med att vi har gjort en kapsel av det här som tas per oralt. Och Förhoppningsvis så kommer vi se att det här även i människa, som en add-on på stand of care till exempel, eh, adderar en, en effekt som, som är gynnsam för patienterna. Tar vi våra övriga assets som, som vi nämnde här i början. Um, de, gråa eller de gröna linjerna är de som, som sagt bolaget har sponsrat och kört. Uh, och Sen har vi de um, orangea linjerna där det är Investigator Sponsored studies som pågår. Och det är oftast akademiska studier, det är ingenting vi styr över. så att säga Det vi gör är att vi, vi tillhandahåller läkemedlet Eh, och vi får ta del av resultaten som, som uppkommer. Så där är det väldigt svårt att, att säga om tidslinjer och när vi kommer se resultat och så vidare. Eh, det som parning-affärer eh, som har gjorts hittills i år är, är två prekliniska affärer, ett med Tango Therapeutics och ett med ett biotechbolag som, som vi ännu inte har eh, för bolaget inte vill det Um, och sen har vi också ett, en kinesiska rättigheter för uh, gamla cirkler som vi en gång i tiden utvecklade. Så um, summa summarum, vi har ett, ett, ett miv 18 projekt i klinik som är leverfokuserat, nukleotid, en prodrug, en kapsel som tas, uh, enorm convenience. Vi vet att den aktiva molekylen i miv 18 fungerar, har en anticancer-effekt. Um, den är just nu i fas 1b, vi förväntar oss data från första delen i Monoterapi, då, i första kvartalet 2021. Eh, vi har nu eh, fått ett bolag som är fokuserat på det här. Eh, vi är nio heltidsanställda, vilket gör att vi har en väldigt effektiv organisation för det här. Eh, och sen har vi också ett antal projekt, då, det är med på här, som, som eh, vi kikar på och ser vad vi kan göra med det. Då. Tack för mig. se om det är några frågor. Jag ska frågor. tacka Yilmaz för en bra och en intressant presentation. Det är att du vill komma hit idag som du är ganska ny på, på ditt arbete. Och så där. Eh, vi kan komma tillbaka till det. Jag tänkte börja med att prata lite om MU818 som det är ja. en viktig tillgång för er idag. Och eh, Som nämndes under presentationen så, så är nästa steg att göra men add-on till Standard of Care. Och då är det lite så där, Standard of Care idag, Nexa var och jag vet faktiskt inte vad den andra produkten heter. Ledbima. Ledbima. Så heter den. Mm. Tack så jättemycket. Men, men vad är Standard of Care i en sån studie och hur tänker ni kring att Standard of Care kan förändras under den tiden innan den här kommer till marknaden? Mm. För Det finns ju ganska mycket produkter som, som gör anspråk på att som är godkända inom second line och kanske du även vill in i first line på sikt. Absolut, och, och inte bara det. Jag menar, det var, ett, ett, var det i somras, Roche fick en kombination, mm. godkänd, centrum och även Sten, som också fick en first line-label, äh, så att säga. Så, mm. så onkologi är, precis som du visar i väldigt dynamisk. Och, och mm -hmm. det är just det arbetet som jag har initierat nu, för att när vi går in i, i kombinationsterapin, vilka kombinationsterapier vill vi gå in i? Just vi kan det. inte, jag menar, inom hepatocylal kommer förmodligen idag, tittar vi per label idag, så finns det en first line och en second line. Ja. Eh, men nu när eh, Roche har visat att eh, PDL1-antikropparna, de har ju som, som eh, single agent har ju misslyckats mm. i den här indikationen, men nu visar de att kombinerar du med rätt partner, eller vad man ska säga, pdl antikroppen så, så verkar det fungera. Eh, och Roche körde då sina egna antikroppar förstås, eh, till Centric och Avastin och visade att det fungerar, så de har fått en first line. Label. Ja. Jag tror att det kommer bli ganska hett nu och jag tror, precis som alla andra indikationer som utvecklas kommer nog levercancer också bli first line, second line, third line. Man kommer att försöka eh, subgruppera de här patientpopulationerna och så vidare. Och Det är det hemarbetet vi måste göra nu innan vi startar vår komboterapi ja. efter, efter att vi fått Q1-data. För att verkligen veta, okej, okay, vilka ska vi exkludera? Vilka tror vi är inte framtidens behandlingar? Mm. Vilka vill vi kombinera med? Så, så jag kan inte exakt svara på det idag, men vi vet att det är väldigt dynamiskt, och vi håller på just nu med det arbetet. Sen har vi också kolangiocarcinom till exempel, mm. där idag Standard of Care First Line är fortfarande bara Chemo eh, och intravenöst Chemo i kombination. Second Line, om man tittar på Esmo-guidelines, då är det väl i princip vad du vill. Gå med i kliniska studier, gå med i vad som helst. Third Line är samma sak gå med i kliniska studier, gå med i vad som helst. För det finns inget, den är fortfarande, fortfarande väldigt svår att behandla. Och där har vi inte sett några IOs till exempel. Och sen har vi förstås eh, kolorektal cancer, metastaserande. Eh, där vet vi också att IO som singelindikation har misslyckats i den mm. tumörindikationen också. Så att det, det, vi måste verkligen gräva oss ner så att inte vi inte går fel här och väljer fel standard of care, så att säga. Så jag att, att har alldeles Men jag har inga, inga svar på det. Ditt arbete som jag precis har kickat igång här för, för några veckor. sen. Det, det är fullt förståeligt att uh, jag behöver lite mer tid för det. Uh, men det är alltid intressant att höra vad, vad du har att säga om det. Och uh, just också kring uh, MIB 818, vad är dina tankar? Jag uh, förstår att du uh, inte riktigt har haft så lång tid på dig. Men vad, vad, hur optimerar man värdet här för aktieägarna för Medivir? Hur ser du på det? vad det gäller risk, reward och, och liknande? Ja, det finns ju flera aspekter. Jag menar möjligheten för miv är, är ju klart och tydligt att den är ganska stor. Mm. Det är allt ifrån bröst och tjocktarm cancerpatienter som får levermetastaser som man kan trycka dit med 18 som en add-on-terapi, för vi vet att i, i stage 4 till exempel i kollektal cancer, de här patienterna, när de får levermetastaser, då har de inte mycket kvar att leva och vi vet att onkologerna har inte så många andra vad ska man säga, möjligheter eller options mm. för dem att ge. Så, så pratar vi med onkologer så tycker de att det här fungerar, jag vill ge det här till mina korrektalcancerpatienter med um, Och Sen har vi primär levercancer, som just nu är en dynamisk miljö, där vi måste hitta vår, vår nisch, för jag tror att det kommer bli nischer. Ja. Det är också Vad vi vill kombinera med? Och Sen har vi kolangiokarcinom idag, som, som nästan är en ultra indikation. Och Det gäller då för oss att se vilken verkar vara den effektivaste vägen till marknad, för att få en första indikation. Mm. Med, med ett optimalt, både ur ett, ur ett feasibility perspektiv, det vill säga, går det att göra studier? Hur långt det tar studierna? Och kontra hur mycket det kostar. Ja. Men också kontra, vilken label kan vi få? Och därmed bygga vidare med lifecycle management in i de andra indikationerna. för att det finns hur mycket som helst att göra inom, inom det här fältet som jag försökte illustrera här. Mm. Men vi måste hitta den, den, den snabbaste och effektivaste vägen och det är just det arbetet som, som vi har inlett. Just det, och, och då är en följdfråga på allt det här. Mm. Det är att har ju en, en historik av ganska mycket projekt och mycket forskning och liknande, men idag är ju Ja, i alla fall enligt min åsikt, väldigt mycket värdet kring just mimi och mm. vilket är logiskt givetvis som det är den som det driver. Hur ser du på det eh, i liksom ett lite längre perspektiv, det här att man är väldigt beroende av en tillgång? Givetvis kan man differentiera lite grann genom att gå till olika indikationer och mm. olika kombinationer. Mm. Men, men vad, är, vad är din vision några år framåt här vad det gäller att bygga en pipeline eller något liknande? Ja, alltså jag tror på fokus. Mm. Eh, jag men, så, som jag nämnde när vi jobbade på Industrifonden och tittade på våra bolag. Eh, tar vi de senaste succéerna, eh, jag menar, då jobbade vi med och, och, och byggde upp caset Oncopeptans och Calitas Therapeutics. Allt handlar om fokus och allt handlar om en enda asset. Ja. Tittar vi på Wilson Therapeutics där, allt handlar om fokus, allt handlar om en enda asset för att små bolag har inte resurser nog, om, om, om jag ska vara helt ärlig, att bygga en pipeline och driva det. Och Förmodligen är det det som har varit eh, feltrampet i medevir mm. att bygga en pipeline, för man har inte haft resurserna, den kliniska kompetensen och helt klart eh, andra resurser som krävs, för att driva det här. Så att, eh, låt oss säga historien säga att det räcker att lyckas med en enda asset, om det ska bli ett riktigt stort och intressant biotechbolag. Eh, vi har mycket data som kommer nästa år. Jag tror det kommer att vägleda oss, för mm. vi vill ta den här, och vi ser att det går att ta den här hela vägen till marknaden, för att det är då du blir som mest attraktiv, både för taxägarperspektiv, eh, men också uh, för patienterna att driva någonting snabbt till marknaden, och, och det är just när projekt börjar halta, man inte har resurserna att kunna driva dem, och då tappar man också stort värde för taxihägarna. Så Jag tror fokus är, är målet just nu i alla fall, de kommande ett och ett halvt åren för att driva det här i så hög hastighet eh, som möjligt. Sen får vi se var vi landar. Menar, mm, har vi ett bolag... Du vet själv, jag tittar på Onko, nu börjar de bredda sig. Men då, när du är 6, 7, 8 miljarder i market cap, det blir helt andra resurser. Just det, eh, men men det är idag, fokus nu och sen så får vi fokus se. Fokus springa säkert. snabbt, det tror jag är det vi ska göra. Och eh, avslutande fråga just det, jag har en del, hel del tillgångar och sådär. Hur, hur jobbar ni vidare här med dem? Business Development? Det behöver ni utöka organisationen eller hur, hur ser du på behoven för att kunna få till fler avtal? Eh, ja, jag har precis börjat titta på de här assetsen, så jag måste ja. se vad har man gjort tidigare, vad har man inte gjort tidigare med de här assetsen innan man kan Säga okay, ja, men den här sätten kanske inte vi tror på. Eller den här. Sätten, jo, men här finns det massa möjligheter eller andra indikationer som då går att utveckla där vi kan business development. Så, så, så Det är också, det är alldeles för tidigt. Vi yeah. har varit här några veckor och kikat på det. Men finns det aktieägarvärde att generera med dem så kommer vi att generera aktieägarvärde med dem. Mm, jättebra avslutning. tycker jag. Tack så jättemycket, Gilmas för att du kom hit eh, trots att du har en korta tid på, på plats. Eh, och en jättebra presentation. Tá, que aqui.